Då var det dags för en ny trailer. Den här gången har vi trailer 3. Den kommer handla om ekonomiska, det vill säga det som man oftast förknippar att ekonomi ska handla om. Det är nämligen så att det som man i vardagsbruk tycker vad kostar en sak kan för en ekonom då betyda lite annorlunda saker. Vi tar ett exempel. Du ska ut i regnet och du har inget av på dig. Du funderar på att jag måste ju köpa någonting. Antingen så köper du den här ponchon för 20 kronor. Eller så köper du det här deluxe-regnstället av det kända märket som kostar 2000 kronor. Då är frågan, vilken av de här ska du köpa? Den här verkar ju helt klart vara billigare, 20 kronor mot 2000 kronor. Men för en ekonom så bör vi fundera utifrån 3 begreppspar. Det vill säga inkomst och utgift. Vi bör fundera utifrån inbetalning och utbetalning. Och vi bör fundera utifrån intäkt och kostnad. Inkomst och utgift, det handlar om när resursen förflyttas. Och i det här fallet så uppstår ju då utgiften. Vi kommer primärt kolla på den här delen. Det är den som är enklast att påverka själv. Det andra är vi beroende av kunden. När resursen flyttar då uppstår utgiften. Det vill säga när vi får pension då uppstår utgiften med 20 kronor. Alternativt till regnstället. Och det här var ju alltså ett deluxe regnställ så ni kommer ihåg det. Med 2000 kronor. Inbetalning och utbetalning det uppstår när själva pengarna förflyttas. Det vill säga när vi betalar för den. Betalar vi kontant så uppstår ju de här 20 kronorna respektive 2000 vid samtidigt. Skulle vi betala per faktura så uppstår det när vi betalar fakturan. Kostnaden då? Det är en så kallad periodisering av utgiften. Vi frågar oss alltså hur mycket förbrukar vi av den här produkten under en period? Och för att förstå det här då bör vi fundera på hur länge lever, vilken livslängd har respektive produkt. Dels kan vi se det rent tekniskt. Eller så kan vi se det rent ekonomiskt. Tekniska livslängden då har ju att göra med hur länge i princip om du har en gammal dator hemma, låt säga en 386, där den fortfarande går att trycka på on-knappen och går igång. Må hända var att du sätter igång den på morgonen och först på eftermiddagen som du kan skicka mejlet. Den ekonomiska livslängden handlar om hur länge skapar den här nytta för dig. Och troligtvis utifrån hur du jobbar så skulle den här 386 inte hjälpa dig. Utan vi fokuserar på den ekonomiska livslängden. Så tillbaka till vårt exempel. Hur länge håller en poncho och hur länge håller ett deluxe-regnställ? För enkelhetens skull då kan vi säga att den här ponchon den håller i en vecka. Och det här deluxe-regnstället håller i 3 år. Då blir frågan, hur stor kostnad är det här? Ja, 20 kronor blir det ju på en vecka. Så här är ju utgiften. 20 kronor. Och den ekonomiska livslängden är ju en vecka. Utgiften genom ekonomiska livslängden ger oss att kostnaden är 20 kronor per vecka. För motsvarande del då, här hade vi 3 år och ni vet ju att det går 52 veckor på ett år. 2000 kronor delat på 3 år gånger då 52. Det blir alltså 156 veckor. Det skulle ge oss i det här fallet en kostnad då på 1282 kronor per vecka. Så vilken kostar mest egentligen? Ja, den här kostar 20 kronor per vecka. Sen är den förbrukad. Den här kostar 12 kronor 82 öre per vecka. Kostnaden är alltså lägre
för att köpa deluxe regnstället. Trots det att priset är betydligt högre. Så, till vi nu träffas nästa gång, då får du en liten utmaning. Det här ska du räkna på själv och snart presenteras en liten uppgift på det här, där du ska jobba med de här begreppen. Utgift, som handlar om resursen. Utbetalning, som handlar om när pengarna flyttar. Och kostnaden är hur stor del av den här resursen har förbrukats under perioden. Lycka till!